härligt med sommar. Nu ska vi snacka sommartips för mobilen. Oj. Ja, tror du att det funkar här? Vi får ju hoppas. Frida är här från Tre och vi pratar sommartips för mobiler. Mm. Det slängde precis i en telefon i den här skålen. Det är Fridas chefs telefon. Tror du att du får sparken om den inte funkar nu? Nej, men jag får nog köpa en ny telefon. Ska vi ta upp den? Ja. Jag ska se. Jag kan, vänta, det är mer liksom... Jag tar upp den med en sån här tång som man alltid har i fickan. Ja, den standard. Testar. Gud, vilken bra film den här telefonen spelar in nu också. Mm. Riktig. Men vi kanske måste låta den torka lite för annars. Det kanske får ligga här lite. Om det här inte funkar, då blir jag ledsen. Så. Ska man ja, frågan är liksom, ska man lägga den på... Man får väl ta en handduk och torka av den antar jag. Och sen se om det... För det har man också alltid i bakfickan. Ja, exakt. Mm. Det går man ju runt med. Men på stranden går man ju runt med en handduk i alla fall. Sant. Och det är ju oftast på stranden man vill använda de här skalen. För att det här är i alla fall ett basic. Liksom, det här ska verkligen hålla. Och det går att köpa i typ de flesta... Ja, och om jag minns rätt så är det väl klara fall upp till 2 meter. 2 meter, ja. Skyddar från snö och is och 30 minuter i vatten ska den klara. Jag skulle behöva sånt här. Jag till exempel, när jag var på Sicilien i höstas, då badade jag varje dag och hade med min telefon i vattnet. Utan skydd? Ja, utan skydd. Men jag hade den liksom ovanför ytan. Jag tog massa bilder och sånt. Och jag gick inte så långt ut. Jag kanske gick i fri hit upp. Det är ändå ganska modigt. Ja, jag är ganska modig tjej. Ja. Men jag hade helst av allt velat ha en sån här. För det är ju väldigt kul att kunna ta bilder under vattnet. Hur tror du att bilderna blir under vatten egentligen? Alltså, jag skulle vilja säga att så länge du har ett skal över så har du ju alltid en lins som är över din normala kamera. Så att det är väl aldrig exakt lika bra som det skulle varit annars. Nej. Men det är ju roligare än att ha en trasig telefon och inga bilder. Du har aldrig typ tappat en telefon i vattnet eller något sånt där? Jo, en gång. Och jag insåg väl inte det för något efter. Jag kommer ihåg att det var i toaletten. Mm. Men jag förstod inte riktigt att jag hade tappat min telefon. Ah, okay. Så när min tjejkompis går in på den här offentliga toaletten efter så är jag såhär, gud vad tråkigt, det är någon som har tappat sin mobil. Och vi stod och skrattade först innan vi insåg att det var min telefon som låg där. Och då hade jag gärna haft det här skalet. Ja, jag förstår. Men hörlurar finns ju också som man kan ha under vatten. Mm. Det skulle jag jättegärna vilja ha, typ när man går simmar. Gud, ja. Eller på stranden, det är jättepraktiskt. Ja. Jag har aldrig prövat det själv, men vill man liksom simma och dyka med hörlurar, om det är någonting man tycker om, så är det en toppen idé att göra det. Mm. Annars, de här högtalarna som vi har här, ja. En liten och en stor. Den större känns kanske lite opraktisk att ha med sig på stranden, alltså, eller vad är den till för? Ja, alltså den är ju inte jättetung, det är en Harman Kardon. Det som är bra med den, skulle jag säga då, som gör att jag ens använder den, det är att det finns ett högt. Vad heter det? Handtag, ja. Så att det är liksom, det gör ju att det blir lite enklare att ta med sig den. Mm. Men ljudet är ju fantastiskt. Får jag känna hur tung eller lätt den är? Det ser ut som ett UFO. Jag vet. Och vill man inte ha en vit så finns det ju liksom i svart också. Så att ifall man är rädd för fläckar och sånt. Men den här kan man ju nästan ha på när man sitter och chillar på balkongen på sommaren. Ja. Eller bara en picknick. Alltså, man behöver inte ha den på stranden. Alltså, såklart. Den är ju inte vattentät. Är det? Nej, precis. Det kan ju väl komma sand i på något sätt också. Kanske inte så här jätte... Nej. Det är nästan den här bättre lämpad för stranden, känns det som. Den här lilla. Då kanske man inte stör folk lika mycket på stranden, eller? Det finns en risk att man gör det med den där. Det gör det. Någon som ligger och vill koppla av och så bara... Nej. Nej, exakt. Okej, nu ska vi se om den här har hållit vårt akvarietest här. Hur var det nu man öppnade? Man skruvar upp nu på den där. Och nu står ju min chef borta och tittar på. Så nu hoppas jag verkligen att den funkar. Annars är du körd. Du kanske kan... Absolut. Så, du bänder upp den. Är det här jag bänder upp den? Ja, bara lite grann. Och nu kan du öppna upp den på alla håll. Ska vi se. Ser det ut som att den funkar?